Låt uppdraget börja! Dina Playhouse Disney-vänner älskar att lära sig nya saker. Som sport. Ja! Pussel. Dans och musik. Jag behöver din hjälp att sjunga med. Gillar du också att lära dig nya saker? Perfekt! Missa då inte Lek- och lärstunden på Playhouse Disney med speciellt utvalda avsnitt av dina favoritserier. Måndag till fredag från 9:15.